När Bilbo slog upp ögonen undrade han om han hade det, ty det var lika mörkt som när han blundade. Ingen var i närheten. Ni kan tänka er hur rädd han blev. Han hörde inget, såg inget och kände inget utom stengolvet. Ytterst långsamt hävde han sig upp och kröp omkring på alla fyra tills han nådde tunnelväggen. Men varken åt ena hållet eller det andra fann han något. Ingenting alls. Inga spår efter vättar, inga spår efter dvärgar. Det gick runt i huvudet på honom och han var långt ifrån säker på åt vilket håll han hade varit på väg när han föll. Han gissade så gott han kunde och kröp iväg en bra bit tills han plötsligt fick handen på en liten ring av sval metall som låg på tunnelns golv. Det var en vändpunkt på hans bana, men det visste han inte. Han stoppade ringen i fickan nästan utan att tänka på det. Den verkade ju inte vara till någon större nytta just då. Han fortsatte inte så länge till, utan satte sig på det kalla golvet och kände sig fullständigt uppgiven en lång stund. Han tänkte på när han stod och stekte ägg och sidfläsk där hemma i köket. För han kände inombords att det var dags för ett eller annat mål. Men det ledde bara till att han kände sig ännu mer uppgiven. Han kunde inte komma på vad han skulle göra. Inte heller förstod han vad som hade hänt. Varför han blivit lämnad eller hur det kom sig. Om han nu blivit lämnad. Att vättarna inte hade fångat honom. Eller ens varför han hade så ont i huvudet. Sanningen var att han hade legat stilla i en mycket mörk vrå ett långt tag utan att någon sett honom eller letat efter honom. Efter en stund trevade han efter pipan. Den var hel, alltid något. Sen trevade han efter tobakspungen och det var minsann lite kvar i den. Sedan sökte han efter tändstickor men kunde inte finna en endaste en. Och då falnade genast allt hopp. Men det var lika gott, insåg han, när han hade sansat sig. Ingen vet vad brinnande tändstickor och lukten av tobak kunde ha lockat fram ur de mörka hålorna på detta hemska ställe. Fast just då kände han sig alldeles över sig given. Men medan han klappade på fickorna och kände överallt på kroppen satte han handen på det lilla svärdets fäste. Dolken som han hade fått från trollen och helt glömt bort. Och lyckligtvis hade vättarna inte lagt märke till svärdet eftersom han bar det innanför kortbyxorna. Nu drog han det. Det lyste med ett blekt och dämpat sken. Det tydde också en alvklinga, tänkte han. Och vättarna är inte alldeles i närheten, men ändå inte tillräckligt långt bort. Dock blev han lite stärk. Det var ganska tjusigt att ha en klinga som smitts i Gondolin. Till det vättekrig som så många sånger handlade om. Dessutom hade han märkt att sådana vapen gjorde ett starkt intryck på vättar som råkade få syn på dem. Vända tillbaka, tänkte han. Ingen idé alls. Gå åt sidan, omöjligt. Fortsätta framåt. Det enda att göra, framåt. Alltså reste han sig och travade iväg med det lilla svärdet framför sig. Och ena handen glidande längs väggen. Allt medan hjärtat pickade i rask takt. Förvisso befann sig Bilbo i det som kallas en knipa. Men ni måste hålla i minnet att knipan inte var riktigt lika knepig som den skulle ha varit för någon av oss. Hobbitar är inte riktigt som vanligt folk. Och även om deras hålor är trivsamma ställen med god ventilation, helt annorlunda än vättarnas tunnlar, så är det ändå mer vana vid tunnlar än vi. Och det tappar inte orienteringen under jord, om bara huvudet hunnit klarna sedan det fått sig en törn. Dessutom kan det röra sig mycket tyst och gömma sig kvickt. Och det återhämtar sig förunderligt väl efter fall och skrånor. Det förfogar också över mycken klokskap och nyttiga ordspråk som människorna för det mesta aldrig hört eller glömt för länge sedan. Likväl skulle jag inte ha velat vara i herr Säckers kläder. Tunneln föreföll oändlig.
Han visste bara att den sluttade ganska stadigt nedåt och gick i samma riktning, trots en och annan krök eller sväng. Då och då mynnade mindre tunnlar i gången, vilket han såg i skenet från svärdet eller kände med handen. De brydde han sig inte om utan skyndade snabbt förbi dem ifall vättar eller okända mörka väsen skulle komma ut ur dem. Allt längre ner gick han, och fortfarande hörde han ingenting utom någon enstaka fladdermus som svishade förbi. Vilket till en början skrämde honom, men som han blev tvungen att vänja sig vid. Jag vet inte hur länge han knogade på, varje steg var en plåga, men han vågade inte stanna. Utan fortsatte färden tills han var tröttare än trött. Det kändes som om han gick ända in i morgondagen och följande dagar. Plötsligt, utan förvarning, plaskade han rakt ut i iskallt vatten. Hur? Han hejdade sig omedelbart. Han visste inte om det bara var en pöl på gången eller ett underjordiskt vattendrag som korsade tunneln. Eller stranden till en djup och mörk och underjordisk sjö. Svärdet lyste knappt alls. Han stod stilla och kunde nätt och jämnt urskilja drippande droppar som föll ner i vattnet från ett osynligt tak. Men någon annan sorts ljud verkade det inte finnas. Alltså är det en göl eller en sjö och inte en underjordisk älv, tänkte han. Dock vågade han inte vada ut i det mörka. Simma kunde han inte, och därtill föreställde han sig att det fanns otäcka slämmiga saker med stora utstående, oseende ögon som slingrade sig i vattnet. Det finns underliga väsen som lever i gölar och sjöar djupt inne i bergen. Fisk vars fäder sam in för oräkneliga år sedan och aldrig sam ut igen. Och deras ögon växte sig större och större medan de försökte urskilja något i mörkret. Och där finns annat som är slämmigare än fisk. Till och med i de tunnlar och grottor som vättarna har gjort åt sig finns det varelser som de ovetande har slunkit in och gömt sig i mörkret. Och några av grottorna är långt äldre än vättarna som bara har vidgat dem och förbundit dem med tunnlar. Och de ursprungliga ägarna lurar ännu i vinklar och vrår. Långt nere vid det mörka vattnet bodde gamle Gollum, en liten slämmig figur. Jag vet inte varifrån han kom och inte vem eller vad han var. Gollum hette han, och mörk som mörkret var han, bortsett från de båda stora, runda, bleka ögonen i det magra ansiktet. En liten båt hade han och han kajkade nästan ljudlöst omkring på sjön. Till en sjö var det, vid och djup och isande kall. Han paddlade med sina stora fötter som hängde ut över sidan. Och inte en enda krusning gjorde han. Nej, aldrig. Med sina bleka, lyktliknande ögon spanade han efter blinda fiskar. Som han högg snabbt som tanken med sina långa fingrar. Kött tyckte han också om. Vättar smakade bra när han kunde få tag på dem. Men han såg till att de aldrig upptäckte honom. Han ströp dem bakifrån om de kom ensamma ner till vattnet medan han var ute på jakt. Det var mycket sällan de gjorde det, för de anade att något obehagligt lurade där nere vid bergets rot. De hade stött på sjön när de grävde tunnlar för länge sedan. Och det märkte att det inte kunde komma längre. Därför slutade gången där. Och det fanns inga skäl att gå dit. Om inte storvätten sände det. Ibland blev man sugen på en fisk från sjön. Och ibland kom varken vätte eller fisk tillbaka. I själva verket bodde Gollum på en slipprig klippö mitt ute i sjön. Nu iakttog han Bilbo på avstånd med sina bleka ögon, starka som kikare. Bilbo kunde inte se honom, men han grubblade mycket över Bilbo, till han såg att han inte alls var någon vätte. Gollum klev i båten och sköt ut den från ön, allt medan Bilbo satt på strandkanten och var fullständigt förbryllad. Rådlös och dådlös. Plötsligt kom Gollum glidande och viskade och väste. Baskos och plaskos, dyrgripen min. Visst är det en riktigt smaskig läckebit.
åtminstone en kräslig munsbit för oss, Gollum. Och när han sa Gollum gjorde han en hemsk harkling. Det var så han fått sitt namn, fast själv kallade han sig alltid Dyrgripen min. Hobbiten skrämdes nästan från vettet när väsningen nådde hans öron, och plötsligt såg han de bleka ögonen som sköt ut åt hans håll. Vem är du, sa han och höll upp dolken framför sig. Vad är han för sort, Dyrgripen min, viskade Gollum, som alltid talade till sig själv eftersom han aldrig hade någon annan att tala med. Det var det han ville veta, till han var egentligen inte så hungrig just då. Bara nyfiken, annars skulle han ha slagit till först och viskat sedan. Jag är herr Bilbo Säcker. Jag har tappat bort dvärgarna och jag har tappat bort trollkaren. Jag vet inte var jag är och vill inte veta det heller, utan bara komma bort härifrån. Vad har han i hansingarna sin, sa Gollum och tittade på svärdet som han inte riktigt gillade. Ett svärd. En klinga som kommit från Gondolin. Sa Gollum och blev riktigt hövlig. Men så sitt här och prata så smått en liten stund, Dyrgripen min. Den har smak för gåtor händelsevis, har den det? Han ville gärna verka vänlig, åtminstone för tillfället. Tills han fått reda på mer om svärdet och hobbiten. Om han verkligen var alldeles ensam. Om han var god att äta. Och om Gollum kanske faktiskt var hungrig. Gåtor var det enda han kunde komma på. Att ställa gåtor ibland gissa dem hade varit den enda lek han någonsin lekt med sina andra, med andra lustiga varelser när han satt i deras hålor i fjärran förgången tid. Innan han förlorade alla sina vänner, fördrevs i ensamhet och smög sig långt, långt ner i mörkret under bergen. För all del, sa Bilbo, som gärna ville göra varelsen till viljes tills han fått reda på mer om honom. Om han var alldeles ensam, om han var farlig eller hungrig och om han var vättarnas vän. Börja du, sa han, för han hade inte hunnit komma på någon gåta. Alltså väste Gollum. Vad har rötter som ej växer? Vad har fot men inga pjäxor? Reser sig och står still i tusen år. Lätt, sa Bilbo. Det är väl berget. Gissa den svaret lätt. Den måste tävla med oss, Dyrgripen min. Om Dyrgripen frågar och den inte svarar, då slukar vi den, Dyrgripen min. Om den frågar och vi inte svarar, då gör vi den till viljes. Visst, vi visar den vägen ut. Kör till, sa Bilbo, som inte vågade säga emot. Och han tänkte så att huvudet nästan sprack, medan han försökte komma på gåtor som kunde rädda honom från att bli uppäten. 30 vita hästar på kullen den röda. Först i galopp, sen blir det stopp. Och då vilade ut från sin möda. Det var den enda gåta han kunde åstadkomma. Ätande upptog en betydande del av hans tankar. Därtill var den ganska gammal och Gollum var lika snabb med svaret som ni. Baggis, baggis, västan. Tänder, det tänder, Dyrgripen min. Fast vi har bara sex. Sen ställde han sin andra gåta. Ylar utan käft, ilar utan häst, ruskar utan hand, biter utan tand. Vänta lite, utropade Bilbo som fortfarande hade obehagliga tankar som kretsade kring ätande. Som tur var hade han en gång hört en gåta som liknade denna. Och när han samlade sig kom svaret till honom. Vinden, vinden förstås, sa han. Och blev så nöjd att han genast kom på en ny. Den här ska väl sätta myror i huvudet på den lilla underjordiske krabaten, tänkte han. Blåkindsöga, grönkindsöga, fick se och sa, vi är lika vi två, fast den är längst ner och den andra högst. Och, sa Gollum, han hade befunnit sig under jord så länge att han börjat glömma sådana saker. Men just när Bilbo trodde att kräket inte skulle kunna svara, manade Gollum fram minnen från fjärran forntida dagar, från den tid då han bodde med sin gammelmor i en håla
i en flodbrink. Dyrgripen min, sa. Solen som lyser på tusen sjön. Så är det. Men den här typen av vanliga, vardagliga ovanjordsgåtor hade en tröttande inverkan på honom. Dessutom påminde det honom om en tid då han hade varit mindre ensam, undansmygande och otäck, vilket gjorde honom på dåligt humör. Till råga på allt blev han hungrig, så den här gången försökte han med något svårare och otrevligare. Du kan inte se det, inte röra det. Inte känna dess lukt eller höra det. Det finns bak kullar och planet. Det fyller tomma håligheter. Det kommer först och sist och gör allt dött och trist. Oturligt nog för Gollum hade Bilbo hört något liknande tidigare. Och hur som helst hade han svarit runt omkring sig. Mörker, sa han. Utan att ens klia sig i huvudet eller sätta på sig tänkarmössan. Ett hus förutan grund och nock, en kista utan lås och lock, där i får du fatt på en gyllene skatt, frågar han för att vinna tid, tills han förmådde tänka ut något riktigt svårt. Han trodde att det var en riktig baggis, även om han inte hade använt den vanliga ordalydelsen. Men det visade sig bli en hård nöt för Gollum. Han väste för sig själv utan att det kom något svar och han viskade och spottade och fräste. Efter en stund blev Bilbo otålig. Nå, vad är det, sa han. Svaret är inte en kittel som kokar över, vilket du tycks tro som du låter. Ge oss friss. Den måste ge oss friss. Dyrgripen minns. Nå, sa Bilbo efter att ha givit honom lång betänketid. Vad säger du? Men plötsligt kom Gollum ihåg att han hade plundrat fågelbon för länge sedan och suttit nedanför flodbrinken och lärt sin gammelmor att suga ur äggingar, sa han. Små äggingar. Sen frågade han. Vid liv trots luftbesvär, kall som döden är, törstar aldrig, dricker stundligen, helt i rustning skyddad grundligen. Nu var det hans tur att tro att gåtan var hopplöst enkel, för svaret fanns alltid i hans tanke. Men han kom inte på något bättre just då. Han var så uppjagad efter ägggåtan. Dock var det en hård nöt för stackars Bilbo, som aldrig hade något med vatten att göra, och han kunde undvika det. Ni kan förstås svaret, kan jag tänka mig, eller kan gissa det lätt som aldrig det, eftersom ni sitter hemma i lugn och ro och inte får tankarna störda av hotet att bli uppäten. Bilbo klarade strupen ett par gånger, men något svar kom inte. Efter ett tag började Gollum väsa av belåtenhet för sig själv. Är den smaskig, dyrgripen min? Är den saftig? Är den kräslig och knasprig? Han började kika på Bilbo i mörkret. Vänta lite, sa hobbiten själv. Jag gav dig en lång, fin frist alldeles nyss. Den måste skynda sig, sa Gollum och började kliva ur båten för att komma åt Bilbo på stranden. Men när han satte sin långsmala simfot i vattnet hoppade en fisk skräckslaget upp och hamnade på Bilbos tår. Hu, sa han, den är kall och blöt. Och så kom han på det. Fisk, fisk, ropade han. Det är en fisk. Gollum blev ohyggligt besviken, men Bilbo ställde en ny gåta så fort han någonsin kunde, så att Gollum blev tvungen att sätta sig i båten igen och tänka. Benlös låg på en ben, två ben satt in till, på tre ben, fyra ben fick några till. Det var verkligen inte rätt tillfälle för den här gåtan, men Bilbo hade bråttom. Gollum hade kanske haft svårt att klara den om han ställt den en annan gång. Men eftersom det redan hade nämnt fisk var benlös inte så väldigt svårt. Och sen gick resten av bara farten. Fisk på litet bord. Mannen vid bordet sitter på en pall. Katten får ben. Är förstås svaret. Och Gollum gav det snart. Sen tyckte han att tiden var inne att fråga något svårt och hemskt. Så här sa han. Allting han förtärs. Träd, blommor, fåglar, bär. Järn han tuggar,
sten han krubbar, dräper förstar, föröder stener, högsta berg kan han riva neder. Arme Bilbo satt i mörkt och tänkt på alla hemska namn, på alla jättar och troll han någonsin hört talas om i sagor. Men ingen av dem hade gjort allt detta. Han hade en känsla av att svaret var något helt annat. Och att han borde kunna det, men han kom inte på det. Han började bli rädd och det är illa för tankeverksamheten. Gollum började kliva ur båt. Han plumsade ner i vattnet och klafsade mot stranden. Bilbo såg hans ögon som närmade sig. Det kändes som om tungan häftade fast i munnen. Och han ville skrika, ge mig mer tid, men det enda han fick fram var ett kvävt skri. Tid! Tid! Det var ren tur att Bilbo klarade sig. Ty naturligtvis var tiden det rätta svaret. Gollum blev återigen besviken och nu ilsknade han till och började tröttna på lek. Den hade gjort honom oerhört hungrig. Den här gången återvände han inte till båten. Han satte sig ner i mörkret in till Bilbo. Hobbiten kände sig ohyggligt illa till mods och kunde inte samla tankarna. Den måste ställa oss en fråga, dygripen min. Se så. Endast en fråga till att gissa. Se så, sa Gollum. Men Bilbo kunde bara inte komma på någon fråga, medan den otäcka, blöta, kalla varelsen satt bredvid honom och petade och pillade på honom. Han kliade sig och nöp sig, ändå kom han inte på någonting. Fråga oss, sa Gollum. Bilbo nöp sig och daskade sig. Han tog tag i det lilla svärdet och han stack ner den andra handen i fickan. Där hittade han ringen som han plockat upp i gången och sedan glömt. Vad har jag i fickan min, sa han högt. Han talade till sig själv, men Gollum trodde att det var en gåta och blev förfärligt upprörd. Gills det väl, dyrgripen min, om den frågan vad den har i fickorna sin. Bilbo förstod vad som hänt och eftersom han inte hade något bättre att komma med ställde han frågan igen med högre röst. Vad har jag i fickan? Reste Gollum. Det måste låta oss gissa tre gånger, dygripen min. Tre gånger. För all del gissa på bara, sa Bilbo. Hansingar, sa Gollum. Fel, sa Bilbo. Som lyckligtvis just hade tagit upp handen. Gissa igen. Sa Gollum. Mer upprörd än någonsin. Han tänkte på allt han själv hade i fickorna. Fiskben, vättetänder, våta snäckor. En bit fladdermusving, en vass sten som han kunde vässa gaddarna på samt andra otäcka ting. Han försökte fundera ut vad andra kunde ha i fickorna. Kniv, sa han till sist. Fel, sa Bilbo, som han hade tappat sin för ett tag sedan. Sista gissningen. Nu var Gollum mycket värre däran än när Bilbo hade ställt äggfrågan. Han väste och fräste och vaggade fram och tillbaka. Han daskade fötterna i marken och slingrade och skruvade på sig. Men han vågade inte slösa bort den sista gissningen. Fram med det, sa Bilbo. Jag väntar. Han försökte låta morsk och munter, men han var inte alls säker på hur leken skulle sluta. Oavsett om Gollum skulle gissa rätt eller ej. Tiden är ute, sa han. Ett snöre eller ingenting, skrek Gollum. Vilket inte var riktigt regelrätt, eftersom det var två gissningar på samma gång. Fel båda två, ropade Bilbo oerhört lättad och han kom genast på fötter, satte ryggen mot närmaste vägg och höll fram sitt lilla svärd. Han visste förstås att gåtor var en helig och ofantligt gammal lek. Inte ens onda varelser vågade fuska, men han vågade inte lita på att den här slämmiga figuren skulle hålla sitt löfte när det kom till kritan. Han skulle säkert slingra sig med hjälp av vilken ursäkt som helst. Och trots allt hade den sista frågan inte varit en riktig gåta enligt de urgamla reglerna. Hur som helst gick Gollum inte genast till anfall mot honom. Han kunde se svärdet i Bilbos hand. Han satt stilla och skälvde och viskade. Till sist kunde Bilbo inte vänta längre. Nå, sa han, hur blir det med ditt löfte? Jag vill härifrån. Du måste visa mig vägen. Sa vi det, dygripen.
Visa lilla läskiga säcker i vägen ut. Visst, visst, men vad har den i fickorna sin? Inte snöre du gripen, men inte ingenting, nix, nix. Gollum, bry dig inte om det, sa Bilbo. Ett löfte är ett löfte. Stött är det, någon hetsig dyrgrip, väste Gollum. Men vänta, måste den, visst måste den. Vi kan inte skynda upp för tunnlar så hastigt. Först har vi saker att hämta, visst saker som bistår oss. Men sätt fart då, sa Bilbo. Som blev lättad över att Gollum tänkte gå. Han trodde att det bara var en ursäkt att han inte skulle komma tillbaka. Vad var det Gollum pratade om? Fanns det något ute på den mörka sjön som kunde komma till användning? Men han hade fel. Gollum tänkte faktiskt komma tillbaka. Nu var han arg och hungrig och han var en olycksalig och ondskefull figur. Och han hade redan en plan. Det var inte långt ut till ön som Bilbo inte kände till, och i sitt gömställe hade han några ynka udda ting samt ett mycket vackert föremål. Vackert och förundransvärt. Han hade en ring, en guldring, en dyrbar ring. Min födelsedagspresent, viskade han för sig själv, liksom han gjort så ofta under en ändlös rad av mörka dagar. Det är den vi vill ha nu. Ja, den vill vi ha. Han ville ha den eftersom det var en maktens ring. Och om man trädde den på fingret blev man osynlig. Endast i fullt solljus kunde man se, så då bara på skuggan. Och den var svag och suddig. Min födelsedagspresent, den kom till mig på min födelsedag, dyrgripen min. Så hade han alltid sagt till sig själv. Men vem vet hur Gollum kom över denna present? Det var mycket länge sedan på den gamla tiden då sådana ringar fortfarande var i omlopp. Kanske inte ens härskaren som rådde över den visste det. I början bar Gollum den tills den gjorde honom trött. Och sen hade han den i en pung in till kroppen tills den skavde sår på honom. Och nu gömde han den mestadels i en håla i berget på sin ö. Och han gick hela tiden dit för att titta på den. Och fortfarande kunde det hända att han trädde på den när han inte stod ut med att vara åtskild från den längre. Eller när han var väldigt hungrig och trött på fisk. Då smög han upp i de mörka gångarna och letade efter vilsegångna vättar. Han kunde till och med våga sig fram till ställen där facklorna brann så att ögonen tårades och sved. Det var riskfritt för honom, ja helt riskfritt. Ingen skulle se honom, ingen skulle märka honom, inte förrän han hade fingrarna runt deras hals. Det var bara några timmar sedan han hade burit den och fångat ett litet vättegli. Så det hade pipit. Han hade kvar ett ben eller två som han kunde gnaga på, men han ville ha något mjukare. Helt riskfritt visst, viskade han för sig själv. Den ser oss inte, eller hur, dygripen min? Nej, den ser oss inte. Och det stygga lilla svärdet är till alls ingen nytt. Alls ingen nytt. Så lät i hans onda lilla hjärna när han plötsligt smet bort från Bilbos sida, plaskade ut till båten och for iväg i mörkret. Bilbo trodde att han hade hört honom för sista gången. Ändå väntade han en stund. Han hade ingen aning om hur han skulle ta sig ut på egen hand. Plötsligt hörde han ett skri. En kall kåre gick längs ryggen. Gollum svor och ylade där borta i dunklet. Och det lät inte särskilt långt bort. Han var på ön och rotade och rafsade, letade förgäves. Var är den? Var är den? Hörde Bilbo honom skrik. Borta är den, dyrgripen. Borta, bort. Baska oss och krossa oss. Dyrgripen är bort. Vad är det som har hänt, ropade Bilbo. Vad är borta? Inte fråga oss, kött Gollum. Angår den? Nej, Gollum, den är borta. Gollum, Gollum, Gollum. Jag är också bortkommen, ropade Bilbo. Jag vill komma hem. Och jag vann leken och du lovade, kom nu. Kom och visa vägen så kan du leta sedan. Även om Gollum lät alldeles förtvivlad kunde Bilbo inte uppbåda någon större medömkan, och han misstänkte att något som Gollum så gärna ville ha knappast kunde vara något gott.
Kom nu, ropa. Nej, inte än, dyrgripen, svarade Gollum. Vi måste söka efter den bortgärd. Gollum. Men du kunde inte gissa det sista svaret och du lovade, sa Bilbo. Inte gissa, sa Gollum. Plötsligt kom den skarp väsning i dunklet. Vad har den i fickorna sin? Måste säga det först. Så vitt Bilbo förstod fast inget som förbjöd honom att säga det. Gollum hade anat sig till sambandet snabbare än han. Vilket inte var undligt eftersom Gollum i långa tider hade ruvat över denna enda sak. Och han fruktade alltid att den skulle bli stulen. Men Bilbo förargde sig på dröjsmålet. Han hade ju vunnit leken ganska hedligt och med en fruktansvärt hög insats. Svaret ska gissas och inte ges, sa. Men det var ingen riktig fråga, sa Gollum. Ingen gåta, dygerhipen, nej. Nej, men om det gäller vanliga frågor, svarade Bilbo, så var det jag som ställde en först. Vad har kommit bort? Berätta det. Och har den i fickorna sin? Väsningen göd högre och skarpare, och när Bilbo vände blicken mot det håll som den kom från såg han till sin förskräckelse två små ljuspunkter som stirrade mot honom. Medan misstankarna växte i Gollums sinne började ögonen brinna med blek eld. Vad är det som har kommit bort, envisades Bilbo. Men nu hade ljuset i Gollums ögon blivit till en grön eld som hastigt kom allt närmare. Gollum satt i båten igen och paddlade i rasande fart mot den mörka stranden, och i hans hjärta brann vreden och harmen så starkt att inget svärd längre kunde avskräcka honom. Bilbo kunde inte ana vad som hade retat upp kräket, men han förstod att spelet var slut. Och att Gollum tänkte mörda honom i alla fall. I sista stund vände han sig om och sprang blint upp för samma mörka tunnel som han kommit i. Höll sig så nära väggen att han kunde låta vänsterhanden glida mot den. Vad har den i fickorna sin? Hörde han en ljudlig väsning bakom sig. Och ett plask när Gollum hoppade ur båten. Ja, vad är det jag har, sa han för sig själv medan han flämtande vacklade framåt. Han stack vänster hand i fickan. Ringen kändes väldigt kall när den smög sig upp på hans trevande pekfinger. Nu väste det strax bakom honom. Han vände sig om och såg Gollums ögon som små gröna lyktor på väg upp för backen. I sin fasa försökte han springa fortare, men plötsligt slog han tårna i en knagg och föll platt med det lilla svärdet under sig. På ett ögonblick var Gollum i fatt honom. Men innan Bilbo hann göra något, hämta andan, resa sig eller svinga svärdet, sprang Gollum förbi utan att märka honom, svärjande och viskande. Hur kunde det komma sig? Gollum såg i mörkret, även bakifrån urskilde Bilbo, det bleka ljuset från hans ögon. Mödosamt reste han sig och stack tillbaka sitt svärd. Så nu glödde svagt igen och följde sen försiktigt efter. Han kunde inte komma på något annat att göra. Det var ingen idé att smyga tillbaka ner till Gollums sjö. Om han följde efter skulle Gollum kanske ofrivilligt visa honom en flyktväg. Tusan, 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 väste Gollum. Baskesäck, den är borta. Vad har den i fickorna sin? Ja, vi kan gissa. Det kan vi, dygripen min. Han hittade den. Så måste det vara. Min födelsedagspresent. Bilbo spetsade öron. Till sist hade det börjat gå upp för honom. Han skyndade lite på stegen. Tog sig så nära in till som han vågade. Gollum höll fortfarande god fart och såg sig inte tillbaka. Men vred och vände på huvudet som Bilbo kunde se av det svaga skimret på väggarna. Min födelsedagspresent, tusan! Hur misste vi den, dygripen min? Jo, jag vet. När vi kom den här vägen senast, när vi vred om halsen på den läskiga lilla piparen, så skedde det. Tusan, vi tappade. Efter alla dessa långliga år, den är borta. Gollum.
Plötsligt satte sig Gollum ner och började gråta. Ett visslande och gurglande ljud som var ohyggligt att lyssna till. Bilbo stannade och tryckte sig mot tunnelvägen. Efter en stund slutade Gollum gråta och började prata. Han verkade resonera med sig själv. Ingen bra att gå tillbaka och söka. Nej, vi minns inte alla ställen vi varit på. Och det är ingen nytta. Säcken har den i fickorna sin. Den läskiga snokaren har hittat den, jo visst. En gissning, dygripen, bara en gissning. Vi vet inte säkert förrän vi hittar den lilla vämjelingen och stryper den. Men den vet inte vad presenten gör, eller hur. Den har den bara i fickorna. Den vet inte och hinner inte långt. Den är vilse, den läskiga snokande sak. Den hittar inte ut. Så sa den. Den sa det visst, men den är falsk. Den säger inte vad den tänker. Den sa inte vad den hade i fickorna sin. Den vet. Visst är vägen in, måste veta vägen ut. På väg till bakdörren är den bakdörren. Dörren, visst. Då fångar vättingarna, den kom inte ut den vägen, dygripen. Shhh, Gollum, vättingarna. Ja, men om den har presenten, vår dyrbara present, då tar vättingarna den, Gollum. De hittar den, de tar reda på vad den kan. Sedan är vi aldrig säkra, aldrig, Gollum. En vätting tar på sig den och sen kan ingen se honom. Han är där men kan inte ses. Inte ens våra skarpa ögingar kan skönja honom och han kommer smygande och snokande och snärjer oss. Gollum, Gollum. Men hysch och hysch, dyrgripen. Och skynda på. Om säcken har sagt den vägen måste vi skynda oss se framåt. Inte långt nu, skynda. Med ett språng kom Gollum på benen och började lufsa iväg med hög fart. Bilbo skyndade efter, fortfarande försiktigt. Även om hans största oro nu gällde att han skulle snava på en ny knagg och ramla ned med en skräll. Hopp och förundran virvlade i hans huvud. Det verkade som om den ring han hade var en magisk ring. Han blev osynlig. Han hade förstås hört talas om sånt i gamla sagor, men det var svårt att tro att han verkligen hade hittat den av en slump. Dock hade Gollum med sina lysande ögon sprungit förbi honom på knappt en meters håll. Det fortsatte framåt, Gollum smällande och daskande, väsande och svärjande en bit före. Bilbo efter med så mjuka steg som en hobbit kan ta. Snart kom det till ställen där sidogångar öppnade sig en hit och en dit som Bilbo hade lagt märke till på nedvägen. Gollum började genast räkna dem. En vänster, visst, en höger, visst, två höger, visst, två vänster, visst, och så vidare. När antalet växte saktade han på stegen och han började bli darrig och snyft. Han kom allt längre bort från vattnet och oron steg. Det kunde finnas vättar där och han hade mist sin ring. Till sist stannade han vid en låg öppning på vänster hand nerifrån sett. Sju höger, visst, sex vänster, visst, viskade han. Här är det, här är vägen till bakdörren, visst. Här är tunneln. Han kikade in och ryggade tillbaka, men vi törs inte, dygripen, nej, vi törs inte. Vättar. Vättingar där nere, massor av vättingar, känner luktens. Vad ska vi göra? Baska dem och krossa dem. Vi måste vänta här, dygripen. Vänta lite och se. Här blev det alltså stopp. Gollum hade trots allt fört Bilbo till utgången. Men Bilbo kunde inte komma förbi. Där satt Gollum hopkrupen mitt i öppningen. Och ögonen glimmade kallt i huvudet. Medan det vaggade fram och tillbaka mellan knäna. Bilbo smög sig bort från väggen och tystare än en mus. Men Gollum stelnade genast till och vädrade och ögonen blev gröna. Han väste svagt men hotfullt. Han såg inte hobbiten men nu var han på sin vakt. Och han hade andra sinnen som mörkret hade skärpt, hörseln och lukten.
Han verkade sitta på huk med de platta händerna utspärrade på golvet och huvudet framskjutet så att näsan nästan rörde vid stenen. Trots att han bara var en svart skugga i skenet från sina egna ögon kunde Bilbo se eller känna att han var spänd som en bågsträng, redo att flyga upp. Bilbo upphörde nästan att andas och blev själv stel. Han var förtvivlad. Han måste bort från detta hemska mörker medan han hade några krafter kvar. Han måste slåss. Han måste hugga ner den vedervärdiga varelsen. Sticka ut dess ögon. Döda den. Den tänkte döda honom. Nej. Det vore inte någon hedlig strid. Han var osynlig nu. Gollum hade inget svärd. Gollum hade faktiskt inte hotat att döda honom. Och hittills inte försökt. Och han var ensam och eländig och vilsen. En plötslig förståelse, misskund, blandad med fasa välde fram i Bilbos hjärta. En glimt av oräkneliga likadana dagar utan ljus eller hopp om bättring. Hård sten, kall fisk, smygande och viskande. Alla dessa tankar drog förbi på bråkdelen av en sekund. Han huttrade och sen med ens i nästa bråkdel sekund som om en ny styrka och beslutsamhet lyfte honom tog han ett språng. Det var inget stort språng för en människa men det var ett språng i blindo. Rakt över Gollums huvud hoppade han, 2 meter framåt och 1 meter uppåt. Han visste inte om att han med minsta marginal undgick att spräcka skallen mot tunnelvalvet. Gollum kastade sig bakringen och sträckte armarna efter hobbit som kom flygande över honom. Men det var för sent. Händerna grep i tomma luften och Bilbo som tog mark på stadiga fötter skyndade ner för den nya tunneln. Han vände sig inte om för att se vad Gollum tog sig för. Först hörde han ett väsande och svärjande nästan in på nacken. Men snart upphörde det. Plötsligt kom det ett blodisande skri, fyllt med hat och förtvivlan. Gollum var slagen. Han vågade inte gå längre. Han hade förlorat sitt byte. Och dessutom det enda han någonsin brytt sig om, sin dyrgrip. Bilbo fick hjärtat i halsgropen men han fortsatte, svagt som ett eko. Men ändå hotfullt hördes rösten bakifrån. Tju, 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 säcker, den. Ska vi hata, ska vi hata. Ska vi hata i tid och evighet. Sen blev det tyst, men även tystnaden kändes hotfull. Om vättan är så nära att han känner lukten, tänkte Bilbo. Då måste de ha hört honom skrika och svärja. Pass på nu. Annars leder den här vägen till något som är ännu värre. Gången var låg och grovt uthuggen. Det var inte allt för svårt för hobbiten att ta sig fram. Utom när han trots all försiktighet slog i sina stackars tår igen. Mot otäcka spetsiga stenar i golvet. Lite lågt för vättar, åtminstone det stora, tänkte Bilbo. Som inte visste att även de största orkerna från bergen håller hög fart när det springer hukande, nästan med händerna släpande i marken. Snart började den sluttande passagen vända uppåt och snart blev lutningen brant. Då fick Bilbo slå av på takten, men till sist nådde backen sitt slut och efter en krök hade bar det ut för igen. Och där nedanför en kort utförslöpa såg han vid nästa krök ett ljus som sipprade in. Inget rött ljus från en eld eller lykta utan ett blekt, utomhusaktigt ljus. Då började Bilbo springa. Han pinnade på så fort benen bar, rundade den sista kröken och kom i dens ut i en rymlig grotta där ljuset föreföll bländande starkt efter den långa tiden i mörkret. Egentligen var det bara en strimma solsken från en dörröppning där en stor dörr, en stendörr, stod på glänt. Bilbo blinkade och sen såg han plötsligt vättar i full rustning som satt med dragna svärd alldeles innanför dörren och iakttog den med stora ögon. Liksom gången som ledde fram till den, det var vakna, på helspänn, beredda på allt.
De såg honom innan han såg dem. Ja, de såg honom vare sig det var ett missöde eller en sista fint från ringen. Innan den tog sig en ny herre så var ringen inte på fingret. Med förtjusta skrik störtade vättarna fram mot honom. Fruktan och saknad, likt ett eko av Gollums förtvivlan, drabbade Bilbo. Han kom inte ens att tänka på att dra sitt svärd utan körde ner händerna i fickorna. Och där låg ringen kvar i den vänstra fickan och den gled upp på fingret. Vättarna tvärstannade, de såg inget spår av honom. Han var försvunnen. Det skrek dubbelt så högt som förut men inte lika förtjust. Var är den, ropade. Följ gången inåt, skrek några. Hitåt, hojtade några. Ditåt, hojtade andra. Bevaka dörren, bölade kaptenen. Visslor göd, rustningar skräll, svärd skramlade och vättarna spottade och svord och sprang hit och dit, föll över varandra och blev rasande. Det blev ett förfärligt oväsen, ståhej och tumult. Bilbo var fruktansvärt rädd, men han hade sinnesnärvaro nog att smyga in bakom en stor tunna som vättevakterna hade sin dryck i. På så vis undgick han att bli påsprungen, nedtrampad eller infångad med hjälp av känslan. Jag måste ta mig till dörren, jag måste ta mig till dörren, sa han, till sig själv om och om igen. Men det dröjde länge innan han vågade ett försök, och det blev som en fasansfull blindboxlek. Överallt var det fullt av vättar som sprang omkring och den stackars lilla hobbiten väjde undan en åt det ena hållet och en åt det andra. Vältes över ända av en vätte som inte förstod vad han hade stött emot. Kröp iväg på alla fyra, slank mellan benen på kaptenen i sista stund, reste sig och sprang mot dörren. Den stod fortfarande på glänt men en vätte hade tryckt till den ytterligare. Bilbo slet och drog men kunde inte rubba den. Han försökte klämma sig genom springan. Han klämde och så fastnade han. Det var hemskt. Knapparna hade kilats fast mot kanten på dörren och dörrposten. Han kunde se ut i fria luften. Några trappsteg ledde ner till en trång dal mellan höga berg. Solen tittade fram bakom ett moln och lyste klart på dörrens utsida. Men han kom ingenstans. Plötsligt ropade en av vättarna där inne. Det är en skugga vid dörren. Någon är där utanför. Bilbo fick hjärtat i halsgrop. Han bände till något alldeles förfärligt. Knapparna for iväg åt alla håll. Så var han igenom med revor i rock och väst. Hoppade ner för trappan som en get. Medan förvirrade vättar fortfarande plockade upp hans fina mässingsknappar på tröskeln. Givetvis kom det snart efter honom. Hojtande och hoande och jagade honom mellan träden. Men det tyckte inte om solen. Det blev ostadiga på benen och yra i huvudet. Det kunde inte få fatt i Bilbo medan han hade ringen på och sprang ut och in mellan trädens skuggor snabbt och ljudlöst och höll sig borta från solen. Rätt snart återvände det svärjande och muttrande till vakthållningen invid dörren. Bilbo hade kommit undan.